Hjärtligt välkomna Sparpodden avsnitt 262 med mig Alexander Gustafsson och med Jocke Bornholm. Bra. Det var nästan en sån där du försökte rimma med nej, inte rimma. Säga vad är det man säger? Joakim Bornholm. Jag kommer inte på vad det där heter just nu. Stava, så kanske. Nej. Du vet vad jag menar, men vi sätter inte ordet på det. Lika stapplande inledning som det brukar vara. Katastrof faktiskt. Sjukt dåligt. Nej, men det är mänskligt. Det är faktiskt så stort avstånd mellan oss. Ja, men det är ju faktiskt det. Vi gör någon form av länklösning. Men det har vi ju mellanåt. Det har hänt förut. Geografiskt är avståndet stort. Men, yes. Jag sitter hemma i Flaxenvik idag. Och blickar ut över en grå himmel, faktiskt. Vad säger det dig om börsens humör? Kan du dra några kopplingar? Kan du hitta några paralleller? Nej, absolut inga som helst, faktiskt. Då hade det varit betydligt mer stormigt, kanske, om det skulle vara en väderparallell. Men du är ingen sån som letar börstecken bland stjärnorna? Och liksom spår börsutvecklingen med tidvattnet? Nej. Nej. Bra. Jag var en sanity check. Nej, har du något sånt? Nej, det är ju kort och gott för alla er lyssnare. Det är ju liksom, det är ju bara käbbel. Det funkar ju inte. så det är väl bra att påminna sig. Ja, funkar för en del. Exakt. Men gör det? Nej, det gör det. För visst, emellanåt så letar man säsongsmönster och man försöker ju alltid vilja förutspå börsen. Mm. Det är det vi alla är intresserade av, för vi placerar alltid pengarna för framtiden. Men sen så kan man ju dra det där till en idioti när man försöker leta efter mönster som ska försöka fylla i vad morgondagen har att visa. Jag tror att historien upprepar sig, eller tror det har den ju gjort historiskt. Så visst kan man hitta tendenser som nu befinner vi oss väldigt högt uppe på ett skuldberg. Det här är inte första gången i historien som mänskligheten belånar sig väldigt mycket. Och vad är då mycket? Ja, men mycket i relation till produktionen, mycket i relation till inkomst. De där relationerna har ju nu stegrat väldigt mycket. Det bör få konsekvenser framåt. Sen är det svårt med den informationen att säga att imorgon så måste det här korrigera sig. Det kan ju lika väl ta 10 år. Det kan ju lika väl bara vara början. Den här gången bygger vi ett ännu större skuldberg. Men väldigt ofta så har... Skulden ska växa därför att vi har mer tillgångar. Allt fler sparar, allt fler jobbar, får pengar över och sparar till sin pension i världen. Vilket gör att de pengarna ska ju ut igen. Folk inte sitter med dem i madrassen. Därför skapas det skuld. Det är ett sätt att skapa skuld. Och det köper jag. Ekonomin växer. Vi har ju en större total mängd i ekonomin än vad vi hade för 100 år sedan. Men jag pratade om relationerna. Skulden i förhållande till produktion eller inkomst. Och det är väl där jag i alla fall ser då att nu befinner vi oss i en högre nivå än vad vi gjorde för 50 år sedan. Då kan ju det få konsekvenser. Jag pratar ju om så här kreditcykler. Det är väl det jag egentligen försöker sätta fingret på. Jag förstår. Men vill du avfärda det helt? Kan man inte säga någonting? Nej, absolut inte. Nej, det gör jag inte. Den som är satt i skuld är inte fri, har vi pratat om förut. Göran Perssons gamla ord. Nu såg jag att Stefan Ingves plockade upp dem faktiskt och pratade om det också. Att den som är satt i skuld är inte fri. Det är ju lätt för han att säga som bor i en obelånad radhus i Upplands Väsby. Så ser inte riktigt livet ut. Nej, men å andra sidan, han är äldre. Han har ju betalt ner sin boskuld under en längre tid. Eller har han någonsin haft någon? Ja, det vet jag ju inte. Men jag skulle väl säkert... Bjuda in honom. Det hade varit jätteintressant att få... Han kanske har tagit för lite... Jag tror att Stefan Ingves har tagit alldeles för lite risk i sitt liv genom åren. Det är min tolkning. Både finansiellt och personligt? Ja, eller vad faktiskt. Menar du?
Det kan man ju inte säga. Om man väljer att bli riksbankschef, då är man ju inte rädd för att ta risk. Det ska gudarna veta. Ja, han har gjort det länge. Det hade varit otroligt intressant att diskutera det med honom. Men och att han plockar upp det, det är ju för att nu är det en påbörjad räntestigning snart. Så han vill väl någonstans förvarna lite, se nu till att ha koll på era skulder. Jag tycker det är naturligt och rimligt som en sån ledare och penningproducerare. Men tillbaka till cykler. Det finns ju cykler för att... Men det är så här, om du nu bara trycker ut pengar, om Riksbanken bara trycker ut pengar, det är inte det att räntan är noll, den är minus, och så säger man, ja, men den som är satt i skuld, han är inte fri. Så har man ju, man kan liksom inte bara, så funkar inte världen. Man kan inte bara avsäga sig sitt ansvar genom att sen säga, ja, visserligen ger vi ut pengar gratis eller till och med ger dig betalt för att ta emot dem, men ta inte emot dem för guds skull, för då sitter du i skiten. Ja, det är lite cyniskt. Det är ganska cyniskt. Det är faktiskt exakt vad det är. Det är cyniskt. Men sådan är ekonomin. Den är cynisk. Jag vill någonstans försvara Ingves genom att måla en mer nyanserad bild. Det är inte så enkelt. Han har ju behövt trycka pengar. Det går inte igång någon inflation. Sen kan man ju då leda tillbaka till den inflation vi ska mäta på. Och där finns det liksom... absolut. Man kan... större frågor att vända på. Absolut. Men bra att påminna sig. Är man satt i skuld är man icke fri. Men tillbaka till cykler. Jag vill ändå någonstans att vi ska reda ut. Förlåt. Man kan använda historia. Man kan försöka förutspå saker som händer. Men man får aldrig tro att man vet framtiden. Men du kan med kanske lite mer träffsäkerhet anta inom vilket rimligt spann verkligheten ska falla. Du gör rätt i att säga börsen kommer troligtvis stiga nästa år. För du har statistiken med dig. Men du vet ju inte om den stiger nästa år eller faller. Nej. Sen kan man också det är det som är det svåra. Exakt. Och det är därför man behöver som investerare vara lite vaksam på och alltid kritisk till, okej, den här informationen, den här förutspåelsen om framtiden, vilken relevans tror du att den har? Är den sund? Eller bygger den på att är det fullmåne så brukar börsen stiga och är det inte det så brukar den inte stiga? Samtidigt är det så här, det jobbiga är ju att det är så otroligt många parametrar, och jag tror att man glömmer bort det och lätt fokusera på. Ibland kan man tycka att man har världens bästa risk-reward därför att du kanske ser vad ska hända. Jo, det är 40% chans att det här ska hända. Och sen är det bara att alla andra utfall kanske bara kommer upp i 2%. Ja, då är det inte svårt att säga att jag satsar på den här 40%. Det är fantastiskt, men då är det ändå 60% chans att det är någonting annat, eller risk att det är någonting annat som händer. Sen vad det är, det kan vara allt möjligt. Och den där fällan går man in ständigt, tycker jag, både som proffsamatör. Att man tycker att det ser så upplagt och så rätt ut, så man fokuserar helt på det, på de där 40% chansen att det blir det. Men då glömmer man bort liksom att till och med om det är 20% chans, så tycker man att det är så otroligt. Det kanske det är så här, om det är en möjlighet, en chans på 20% att någonting ska inträffa, och så kanske det finns en helt gäng andra utfall som bara når upp till 2, ja, då blir den där som är 10 gånger större så otroligt starkt lysande att man lockas av den och inser och glömmer bort att likväl det är ändå bara 1 av 5 det här kommer hända, även om det är det mest sannolikt att av alla saker att det ska hända. Så att tänk mycket på sannolikhet och utfall och ha med dig där. Att ibland blir man så förblindad av att det är en sak som lyser så starkt. Men likväl kan det vara en liten grej. Oftast är det så. Det är en liten grej av någonting helt annat slag som gör att caset faller. Ja. Svarta svanar och så vidare. Vad ska man göra? Kallar man dem kanske svarta svanar. Men det kanske inte är. Men det är oftast därför de blir så...
bara det uttrycket i sig visar väl att det ofta är så. Och tror jag det kan vara i världsekonomin, men så kan det likväl vara i enskilda bolag man investerar i, att det är så små grejer som blir stora därför att man liksom inte fått upp dem på radarn lite och sådär. Men sådana grejer finns det ju så många av om man driver ett bolag eller om man pratar världsekonomin. Eller det finns så otroligt många parametrar som kan ploppa upp där. Det är det som gör det svårt. Men det gäller då helt enkelt att inte bli förblindad av den där stora möjligheten som har bra möjligheter och förutsättningar, men som när man tänker efter kanske sannolikt inte kommer hända ändå. Ja. Det här förstöket, jag vet inte. Nej, det blev det, men så ja. Det är sparpodden. Ja, för det är mig sparpodden. Kokade ner i okej, det finns mycket brus och det finns många som man vill liksom förutspå framtid och så vidare. Som bara enkel privat investerare, jag behöver inte fokusera på det där. Jag behöver inte, så länge jag vet att ja, men långsiktighet, det funkar ju. Jag ska bara månadsspara. Ja, men då är det all fine. Det finns pengar att tjäna i att försöka förstå utfall och ekonomiska trender. Men var beredd på att det finns ett pris att betala också i form av tid, uppmärksamhet och energi. Är du villig att lägga den investeringen? Är du villig att lägga den tiden på att försöka investera efter trender och cykler? Ja, men all fine. Följ det. Det kan vara väldigt lönsamt, men du måste inte. Det funkar också att vara mer passiv inför det. Så om man nu bara liksom är långsiktig i sitt sparande. Det är min tolkning av det hela. Mm. Och det är väl det som är bra i såna här tider då, att påminna sig om långsiktighet faktiskt funkar. Alltså att investera på börsen även över en längre tidshorisont, det vet vi alla. Det har vi hört så många gånger. Men det är viktigt i de här tiderna när det svänger lite mer att påminna sig om det. Jag gjorde själv en liten undersökning här under i helgen. Hur börsen har gått. Nu tog jag sen krigstiden. Jag gjorde faktiskt tillbaka. Jag hittade lite data från Riksbanken. Kollade tillbaka till 1902. Mm. Och sen egentligen hypotetiskt då. Börjar du investera varje månad. Och sen håller du över x perioder. Och då kollade jag en månad, 6 månader, 1 år och så vidare. Oavsett när under historiens gång. Vilket månadsskifte du än börjar. Vad har varit utfallet efter X-perioder? Och är det här inklusive utdelning också? Eller är det X-utdelning? Det är inklusive utdelning. Mm. Men det är inte inflationsjusterat. Nej. Och det egentligen spelar ju ganska stor roll. För inflationen har varit väldigt varierande över historien. Just det. Men mitt argument är att du hade ju varit lika rik eller fattig. Eller lika urholkad hur du än hade placerat pengarna. Just det. För jag ville få ut grundförändringen i börsen. Och kollar man hela vägen tillbaka till 1902 så har under alla 30 års perioder varit ett positivt resultat. Så om man hela vägen tillbaka till 1902, oavsett när du började, 30 år senare har börsen varit positiv. Det är ganska lång tid. 30 år. Det är väldigt, väldigt lång tid. Men det har lite att göra med att under början av 1900-talet, då var ju inte Sverige i närheten av den ekonomi den är idag. Det var väl mer eller mindre ett u-land. Nu kommer jag inte ihåg, för jag levde inte då. Men Sverige var ju ett väldigt, väldigt fattigt land under början av 1900-talet. Och har ju successivt rest sig. Skulle man istället kolla från efterkrigstiden 1945 och fram till idag, så har alla 10-årsperioder varit positiv. Just det. Så då blev det plötsligt mycket, mycket bättre. Modern tid, så att säga. Ja. Mm. Så oavsett när du har börjat investera på börsen, 10 år senare har varit positivt. Med det sagt, och det här är än en gång på tal om historien då. Det här är ju historien. Betyder det att om du investerar idag och väntar 10 år, har du garanterat positiv avkastning? Det vet vi inte. Det får ju historien avgöra. Testa gärna. Högst troligt kommer du ha ett bra
utfall, men historien bevisar ju inte framtiden. Men det kan ge dig en uppfattning om det. Det här är ju högst liksom sunt förnuft för de flesta. Jag vet inte varför jag egentligen påminner om det, men det är väl bra att påminna sig om det. Absolut. Men 10 år, det ger ändå lite hopp. Mm. Investera på 10 år så har du oftast en positiv avkastning. Börsen funkar. Ja, ofta. Och ska man rent krasst så kan man ju säga att på 10 år har de flesta fått en väldigt, väldigt bra avkastning också. Det är sällan som det kommer ner mot noll. Det är ju magiskt. Det är ju fantastiskt. Ja, men börsen, om den ska ner mot noll, då ska ju hela systemet implodera. Och det hoppas vi verkligen inte att det ska ske. Men det jag tänkte på också var att det är ju en ganska stor skillnad i resultatet över även så kort period som 1 år. Det absolut bästa årsperioden, det gav 133%. Det är sant. När var det? Det vet jag inte, men jag antar att det är typ slutet 80-tal. Det var ett gäng år där under 80-talet som det steg otroligt mycket. Ja, det känns som det nästan måste vara ett samband med någon devalvering också, eller en kronförsvagning. Ja, mycket möjligt. Det är liksom, nu har jag ju kollat varje månad, så att lyckades man tajma där perfekt någonstans. Jag tror att det var 80-talet, jag har inte kollat. Men det var bland den bästa börstiden. Den sämsta årsavkastningen har ju varit minus 45%. Mm. Så det är ju radikala skillnader. Mm. Ena investeraren kan mer än dubblerat sina pengar, medan den andra har nästan halverat dem. Det är bra att ha med sig barnsparandet. Om du nu har flera barn, de föds ju vid olika tidpunkter, då kommer de att få olika startpunkter om du nu startar ett sparande för varje barn. Bättre att köra ihop i en enda portfölj, för då har du ju en gemensam avkastning, och sen så kan man ju dela upp då en tredjedel eller vad man nu har, hur många barn. Har du gjort så? Eller hur gör du med barnsparandet? Nej, det har jag inte gjort. Har du ett barnsparande? Ja, det har jag faktiskt. Men tvekan. Ja, min tanke är, jag sparar ju i, jag och min fru, vi sparar ju i liksom tillsammans. Det är inte uppdelat. Sen har barnen ändå ett barnsparande, ja. Men den stora tanken är att jobba ihop kapital tillsammans, så vi ska använda till någonting bra när de liksom blir äldre. Så det är planen. Så inte så här att vi sparar pengar så det är jättemycket, även om vi gör det också, så sparar vi inte jättemycket i barnen individuellt. Det gör vi faktiskt inte. Men det är väl bra, för vad är ambitionen då? Ni vill inte ge en klumpsumma pengar till dem, utan snarare ge dem förutsättningar? Nej, vi får se. Man har ingen aning om vart de där tjejerna vill ta vägen riktigt i livet. Så vi får se. Det är inte säkert att de behöver samma hjälp heller i form av monetära medel. Det vet man inte i förväg. Så därför så lägger vi lite pengar på hög och kan hjälpa till och satsa på det som behövs. För jag tror att behovet kan vara högst individuellt. Det vet man ju inte. Jag ser ingen rättvisa. Men jag är ganska hård med mina barn på det sättet, att livet är inte rättvist. Men samtidigt handlar det inte rättvisa om monetära medel. Jag är ganska noga med det. Det är väl en högst relevant lärdom, för livet är ju inte rättvist. Så det är väl jättebra. Ja, så är det. Jag vill nog, eller där är vi överens, att försöka hålla, få ihop lite kapital och förhoppningsvis kunna hjälpa dem med det de behöver. Men den bästa gåva jag kan ge dem är ju att de är, eller som vi kan ge dem som förälder, det är ju inte en miljon kronor när de fyller 18. Det är en förmåga att tjäna 1 miljon per år som vuxna. Ja. Jag håller med helt och hållet. Det är liksom vårt fokus. Det är att se till att de kan ta hand om sig själva. Ja. Och ha en kontroll på sin ekonomi och göra vettiga beslut snarare än att få en klumpsumma. Men
Förhoppningsvis finns det väl någon slant också att kunna hjälpa till med. Det är det här med boende och allt det här som man funderar på. Man kan hjälpa till med. Ja. Är det någon som har hintat om att de vill bli aktiemäklaren? Nej. Men vi pratar ju förstås ganska mycket aktier här på eller mest bolag. Det är inte så att vi pratar P-tal med Greta och Signe. Sådär. Det gör inte. Varför men, inte? Men de är inte så intresserade av det. Men däremot Greta som är den äldsta då, hon är 9. Vi pratar mycket bolag. Hon tycker det är kul. Mm. Hon kommer med egna affärsidéer som hon vill prova. Och just nu har hon en massa grejer på bordet där nere från något som heter Pandaförsäljningen som hon har hållit på med. Som hon har gått runt och sålt grejer till grannarna här som hon ska dela ut nu. Och lär sig om det och pricka av leveransen och ta in pengar och betala det. Och liksom. Ah. Sånt pysslar vi med. Men det får hon sköta själv. Jag har faktiskt... Ja, men det där är väl jättebra. Hjälpt henne väldigt lite. Jag gillar sånt. Jag sålde själv liksom så här ljudtidningar och sådär. Det är bra. Det gillar jag. Tycker det är samma skola, här. Liksom. Mm. Samma här. Och jag kommer ihåg det nu när du säger det. Jag blev ju påminn av det. Otroligt bra för att få lära sig hur, ja, men hur ekonomin fungerar och försäljning framför allt. För det var ju det handlade om. Just det. Och försäljning. Vad jobbigt det. Det är tufft. Det är inte så lätt liksom. Och det är väl också en bra lärdom. Men jag tycker hon gjort det bra. Ja, men coolt. Men vi får se om hon blir aktiemäklare. Ja, jag tror inte det yrket är väl borta. Så att det är oss som jobbar med det. Men vi får se. Jag har inga åsikter om vad mina barn ska bli faktiskt. Jag hoppas att de ska bli något de verkligen vill bli. Inte på grund av att deras föräldrar vill det eller att staten vill det eller att skolan tycker det. Eller. Det är det grimmaste om man kan få jobba med något som du och jag. Att man får jobba med det man gillar och tycker om. Det vore väl härligt om man kunde komma dit. Det får väl vara ett mål. Sen vad det är för någonting eller vad det blir. Ingen aning. Ingen aning. Du, jag tycker ändå du ska prata lite P-tal. Du får göra en sån där klassisk literpriset på mjölk. Men då är det ju lätt att förstå det. Det är lite typ samma. Sen får du se till att hon börjar lyssna på Sparpodden. Då får hon ju lite uppmuntrande ord från pappa. Faktiskt. Absolut. Det är inte så att de får nog av att lyssna på sig far. Då vill säkert lyssna på en podd också. Just det. En bra självinsikt från dig. Men du, jag tänkte också att vi skulle snacka lite om fondförvaltare. Och ha koll på förvaltare. För många, vi har ju fonder allihopa på ett eller annat sätt. Antingen via pensionen och sen många som även har det i sitt privata sparande. Men det blir ju ofta sådär att man kollar fonder historiskt och vill hitta de som varit duktiga och sen hoppas på att de är duktiga framöver. Och då är det ju ett bra tips, vi kan ha nämnt det någon gång tidigare också, men det är bra att påminnas om det, att ha koll på vem det är som förvaltar fonden. För förvaltaren är ju den som har skapat framgången. Det är ju samma sak när du förvaltar din aktieportfölj. Om du sen försvinner, kommer det bli samma typ av portfölj? Nej, högst troligt inte, för det är du som förvaltar den. Så att ha med sig, för det byter ju fondförvaltare, de säger också upp sig och byter emellanåt. Just det. Vi hade väl här i veckan. Det var väl här i veckan nu en väldigt populär fond, Robur Ny Teknik. Ja, där förvaltarna Springkorn och Armfelt, har de varit med i podden? Nej, kanske inte. Vi har haft med dem i video på våran YouTube-kanal. Just det. Väldigt populär fond bland många svenska privatsparare. Har ju gått otroligt bra under, vad är det nu, 3-4 år? Kanske längre år, tiden så? Ja, den har nog gått upp en 90% på 3 år, tror jag. Ja. Och det är ju bra med tanke på att Stockholmsbörsen i princip stått still på 3 år. Ja, med utdelningar kanske gett lite mer, men säg 10-12%, jag vet inte riktigt, men något sånt. Så det är väl superbra. De har ju varit två superstjärnor liksom, som har byggt upp den här fonden och gjort den superpopulär. Och det är klart att när de hoppar av så bör man ju fundera, vill jag vara kvar nu då? För nu vet man ju inte vem som tar över. Och när det är en fond som två personer har satt sin prägel på, då ska man då fundera på om man ska vara kvar i den. Eller
kanske flytta med vart de nu hamnar om de ska göra någonting annat. Ja, men de här två är ju aktiva förvaltare, så då blir det ju än mer tydligt. De har ju byggt den här framgången med hjälp av sin förmåga att hitta just bra teknikaktier. Och det är det som är hela utfallet i mångt och mycket. Och om då båda förvaltarna försvinner, ja, då beror det ju på vem är det som tar över och vilken förmåga har den att hitta nya bra teknikaktier. Det är det fondens inriktning är. Absolut, visst är det så. Så, och det här är ju bra då att ha med sig om man nu ägare eller hade planerat att investera. Att ha det i åtanke. Nu vet vi inte, antar jag, vad de ska syssla med framöver. Men om man gillar deras resultat, ja, då kan det ju vara intressant att följa dem. Det verkar att de ska starta med eget. Vi får se. Det är väl det här är tisdagen vi spelar in det här. Så det lär väl dyka upp någonting om. Om vad de ska pyssla med. Men kanske att de startar en egen fond om man har möjlighet att följa med på den. Jag vet inte. Ja, ja, men det är kul för dem. Det är, ja. Jag säger gratulerar och lycka till. Det är två knivskarpa herrar som har gjort jättebra resultat. Så vi får väl ta och följa upp det framöver. Jajamän. Men det sker ju lite mellanåt att fondförvaltare också byter jobb och hoppar. Och ha lite koll på det där bland dina fonder. Det är väl medskicket till lyssnarna. Speciellt då den här typen av fonder verkligen. Där det verkligen är förvaltare, enskilda förvaltare som satt sin prägel på förvaltningen. Många andra fonder som aktivt förvaltade så är det team och kanske framförallt tydligare vilken typ av vilken typ av förvaltningsmodell man har och det är någonting man följer, då kanske inte lika känsligt om de hoppar av. Men här till exempel är ett typiskt sånt case där man tappar två förgrundsgestalt i världen. Ja, och är det en passiv fond, ja, då spelar det ju verkligen ingen roll. Då finns det ju inte ens en förvaltare som avgör någonting, utan är den passiv så följer den ju ett angivet placeringsurval. Och det är väl lite det som kanske också är ett argument för passiva fonder, att du vet vad du får och du får det konstant. Men med Absolut. Det sagt, det finns ju de aktiva som faktiskt slår börsen. Den här fonden är ju ett sånt exempel. Så att som fondsparare gör man nog kanske rätt i att ha lite båda. Både aktiva och passiva fonder. Jag själv har så i alla fall i mitt pensionssparande. Jag har en form av grund globalindex, men sen lite nischade aktiva. Där jag tycker att det finns bra förvaltare. Men det är min syn på det. Sen, det finns inget rätt eller fel. Men du, Jocke, jag tänkte vi också skulle... Vi har fått in fråga om Kinnevik. Det är Oliver på Twitter. Ett annat önskemål är om ni kan prata. Stenbeck säljer av delar av innehav i Kinnevik för andra gången på ett halvår. Kommer vi få se något investmentbolag utan kött och blod? Skrämmande i så fall. Och Kinnevik är ju ägt till stor del, kontrolleras till stor del av Stenbecks familjen. Jag vet inte när det grundades. Det var väl det är ett gäng år sedan i alla fall. Men det är en av de större investmentbolagen. Har det varit lite försäljningar? 30-tal kanske. Jag tror grunden i Kinnevik är väl egentligen krigklaschen, kan man väl säga. Kommer inte riktigt ihåg hur det hela gick till, men det är ju alltså Kristina Stenbecks farfar som var med och byggde upp Kinnevik och gick från att vara ett skogsbolag till någonting helt annat. Var man plockade in delar av konkursboet, tänker du, eller dödsboet? För Swedish Match är ju förgrunden till Krygerbolaget också, men andra delar av det där imperiet nästan. Just det, Hugo Stenbeck hette väl farfar. Han var faktiskt den som skötte konkursen. Han var advokat, så han hade hand om hela boet. Jag tror faktiskt han tog åt sig några delar där. Kommer inte riktigt ihåg storyn, var länge sedan jag läste om den. Han var högst involverad tillsammans. Men Kinnevik var ju tillsammans med en annan familj som nu har glömt på namnet på. Jag skulle ha läst på lite innan här, men... som en Stenbeck och en familj till som ägde det. Och de är fortfarande kvar. Så att,
Men nu känns det i alla fall som familjen Stenbeck drar sig undan allt det. För det var ju någon maktstrid om det här på, är det 90-tal nu vi pratar om, eller var det redan 80-tal? Ja, då pratar vi Jan Stenbeck. Exakt. Och då var det väl egentligen kring arvet och vem som skulle ta över Kinnevik. Och det var Jan Stenbeck som manövrade ut sina syskon. Och nu är det ju Kristina som har tagit vid. Och frågan är ju om det blir någon mer Stenbeck. Det känns inte så. Det känns inte som att det blir en generation till som operativt driver Kinnevik, utan det känns som att sakta säkert monterar ner sina, dels sitt ägarskap men också sitt engagemang, då, eftersom han hoppat av, Kristina hoppat av som ordförande och så vidare. Mm. Har du någon känsla för varför man vill göra, eller varför man vill sälja av det här? Ett anrikt familjeägt, familjekontrollerat. Det har inte kommunicerat någonting. Jag har själv försökt leta lite efter det. Men jag har inte hittat så mycket anledningar till varför man har sålt av. Nej. To be fair, de kontrollerar ju fortfarande 18% eller mer av rösterna. Så de är fortfarande den största ägaren. Det ska man ju, det tål ju att säga i sammanhanget. Ja. Men det är klart, man spekulerar ju i att varför det nedmonteras. Ja, det kanske blev så helt enkelt. Man kanske, Kristina inte ser det som sin livsuppgift att jobba med det här fullt ut. De kanske andra saker de vill göra, jag vet inte. De var 4 syskon och den enda som skulle, som sannolikt skulle varit med och driva Kinnevik, han gick ju bort. Jag tror han hade diabetes. Så att, han hette väl Max, tror jag, som var lillebror till Kristina. Men han gick otydligt bort, sorgsamt. Och de övriga 2 syskonen hade inte varit intresserade av och varit engagerade i Kinnevik. Så det blev liksom Kristina kvar bara. Det behöver ju inte vara så bara för att man ärver en stor uppgift att man vill ta sig an den. Hon har gjort det fantastiskt bra. Och hon har också styrt om Kinnevik ju på ett fantastiskt sätt. Precis som sin pappa och sin farfar så har de verkligen förnyat Kinnevik. Men hon kanske vill göra någonting annat också. Ja. Är det inte helt enkelt att förstå? Det där med kött och blod. Ja, men det största har vi ju, det är ju industrivärlden. Det har ju under en lång, lång period inte bestått av kött och blod på något sätt och vis. Nu har det blivit så med familjen Lundberg som har kommit in, men innan dess så var det faktiskt inte det, så att det går nog att klara sig alldeles utmärkt utan det. Exakt, och industrivärlden är ju vad man kallar för ett tjänstemannastyrt, en avknoppning från Handelsbanken, eller ja, det finns kopplingar däremellan från krigstiden var det väl också, eller Krügerkraschen. Allt här är från Krügerkraschen. Ja. Har det som utgångspunkt. Det är en bra livsfilosofi. Ja. Men så att summering Kinnevik, det är ju ett, varför det blir mycket frågor är ju för att det är ett så stort investmentbolag och många som äger i det. Nu är det en ägare som säljer av, men det är fortfarande den största ägaren. Så jag tror att det är ännu inte helt klart vad som kommer att ske. Men det är inte kört om det blir ett tjänstemannastyrt. Det är ju industrivärlden något ett exempel på. Och det är många andra bolag som inte är familjeägda. Det är ju inte bara när det kommer till investmentbolag som man behöver fundera på om det är familjeägda, utan det finns ju många andra också. Ta Swedish Match, som jag sa alldeles nyligen. Där tror jag, nu var det länge sedan jag kollade, men jag för mig att största ägaren kontrollerar 4% av rösterna. Mm. 5%. Ja. Och det är största ägaren. Och så ser det ut i många bolag och kommer se ut i allt fler bolag, tror jag. Det är åt det hållet det går. Ja, och sen jag skulle säga, det är ju mer vanligt med sådana än vad det är med de här super liksom familjekoncentrerat ägda. Börsen handlar ju lite om att öppna upp det för allmänheten så att många kan vara med och investera. Så är det. Sen, ja, det finns ju fördelar också med att vara entreprenörs- eller familjeägt, om man nu får kalla det för det. Alltså att det finns en tydlig ägare som kan ha en tydlig riktlinje. Men då måste man ju köpa in på den idén. Den kommer ju bära eller brista hela framgången. Det kan vara både en välsignelse och en förbannelse. Så kan det vara. Ja.
Men många gånger så tror jag nog att det gynnar bolag med starka ägare. Ja, verkligen. Sen behöver den ägaren... Det är ju intressant att reflektera över nu i efterhand efter hela den här fingerprint-resan. Johan Karlström är ju en fortfarande stark ägare i det bolaget. Mm. Fingerprint hade kanske inte existerat idag utan honom som ägare. Han har ju gjort enormt mycket. Men sen samtidigt kom det någon form av vändning i bolaget. Om det nu var på grund av ägarbilden eller att konkurrensen sprang i kapp. Det är inte helt klart. Men ägarbilden har ju varit lite bekymmersam också. Det finns ett gäng åtal liggandes mot honom som fortfarande inte är utredda. Men samtidigt han en gång i tiden räddade det här från mer eller mindre konkurs. Ja. Så att, det är precis som du säger. En både välsignelse och förbannelse. Mm. Men det är inte nödvändigt så att brist på tydlig ägare är dåligt. Utan det kan fortfarande. Många fina tjänstemanna styra bolag där ute. Boliden tror jag också är ett sånt där stort som inte har någon tydlig ägare. Absolut. Det finns några fler. Du Joakim, det här var Sparpodden avsnitt 262. Vi tackar för oss. Hoppas att det gav lite spar- och aktieinspiration. Det är väl därför vi gör det här. Sprida lite sparglädje. Absolut. Ha det gett allihop och så hörs vi nästa vecka. Det gör vi. Hej, hej, hej.